Tjena Rasmutas! Tjena. Hur är läget? Det är fint. Jag är så taggad på att få de här tipsen och hjälpen av dig. Vi har ju kört ändå egentligen hela vintern och sådär. Ja, vi har försökt köra på lite liksom, på olika ställen liksom, och försöka träna på lite olika grejer, liksom, olika svårigheter, olika slags av terräng. Precis. Och nu är vi här på Haninge idag där det är lite mer tempo liksom, och det är också väldigt viktigt nu när det är lite långlopp och sånt på schemat. Men så är det ju. Det är Stångebro nu för mig då om 1,5 vecka. Nej, en vecka! En vecka. Förbannelse! Det är en vecka kvar. Det går snabbt. Ja, vad sjukt. Ja, även så är det. Och det har ju hänt lite nya saker på min hoj också. Jag har ju testat de här rackarna. Nu har jag kört, det här blir då 3D passet. Och vad säger du om X-String? Nej, men som jag sagt tidigare till dig så tycker jag ju att det är en väldigt bra gaffel, eller en väldigt bra krona. Framförallt med de här gummipengarna som du har här på styrfästena så är den ju känd för att ta bort de små stötarna liksom, som du får ute på en bana. Ja, precis. Det var det jag ville ha. Ja, och som det sägs ska ta bort armpump och sånt för folk som lättare får det. Men det är inte alltid att det hjälper liksom. Allt måste ju stämma liksom, med reglage och styre och... Jag har ju surrat lite med det om att jag hade jätteproblem nu första 2 passen. Att jag kunde inte dra ett varv utan att armarna dog. Helt enkelt. Men då kom vi fram till att det är positionen på styret. Jag testade också ett annat styre, dumt nog. Men det var att händerna hamnade för långt fram egentligen mot själva gaffeln. Ja. Och nu ska jag testa idag. Jag testade lite i slutet på förra passet. Men jag kände att det var det som var problemet. Allting blev jättesvårt. När jag väl fick bak händerna lite så rullade det mycket lättare över alla stenar och allting. Så det är viktigt det där att få till sin egen liksom, personliga känsla i ja, och det är jättebra som du säger där att du testar ett annat styre, för då har du liksom kört uteslutningsmetoden och vet liksom att det styret kan jag lägga bort i garaget. Exakt. Och på med det som du har kört med under de flesta timmarna du har kört. Så, men som sagt, det gäller att hitta allt rätt och framförallt få timmarna in på hojen, för man kan inte tro att man kan ha ett uppehåll på 4-5 veckor och sen hoppa på hojen och det ska kännas som det gjorde innan de veckorna. Nej. Det är liksom, timmarna måste in för att kramp och allt i kroppen ska försvinna. Så är det. Jag var och spelade in tv-produktionen, Kompani Svan, och då var jag borta. Kommer man tillbaka så bara shit, jag har aldrig kört hoj typ. Så är det. Men ja, jag känner ändå att jag börjar komma, alltså teknikmässigt så är jag väldigt mycket bättre skulle jag säga. Men det är det här med orken liksom. Jag har ju hög puls när jag kör. Du kör runt på 120 puls när jag ligger på 190. Så det är vad det är helt enkelt. Men det är inte det dagen ska handla om, utan vi ska köra lite tekniktips. Ja. Då kör vi. Så där coach. Vi står här mitt i skogen. Ja, men verkligen. Nu har vi värmt upp bra i alla fall. Ja. Testat lite små grejer. Vi ändrade min styrposition igen. Ja, väldigt intressant. Men det tar vi en annan gång. Det är så jävla ointressant. Alla får testa ut sina egna grejer. Ja, det är så personligt allt sånt där. Det är ju det. Men nu ska vi tänka lite position. Vi har valt ut ett ställe som är ganska flackt. Det är lite stenigt sådär. Här handlar det för mig väldigt mycket om att slappna av i alla fall. Men för att kunna slappna av måste du ha rätt position. Så Precis. vad ska jag tänka på? Nej, men om vi börjar här med liksom sektionen så är det ju liksom, det är lite småsten, det går rätt fort, det är lite off camber liksom, det lutar lite och sen samtidigt knixar av på några ställen. Så det gäller liksom ändå att tänka att man har bra slut om hojen och har flyttat bak fötterna. Som vi ser här så är det ju lite sten, så det är lätt hänt att en sten slår undan foten. Ja. Och har du då inte fötterna in mot hojen, då är man där liksom direkt på en sten. Du menar toe in, alltså knipa fast hela vägen? Precis. Då ska det vara både tår, fotknöl, knä. Det är rätt enkelt. Alltså jag brukar tänka så här att viker du in tårna mot hojen, då viker knäna också in. Ja. Du kan vika in knäna utan att vika in tårna. Ja. Men tvärtom går det inte. Alltså jag vet ju om det här. Jag gör det ju sällan. Men jag ser också många andra som åker snabbt. Gör det inte. De sitter liksom som cowboys med tårna ut. Hur fasiken är det möjligt då? Nej, men som vi har pratat om lite också liksom. Det är så personligt med allting. Och i sten är det inte helt fel att låta hojen gå lös mellan benen. Nej. Men du måste ändå tänka på att inte ha tårna utåt.
Nej. För tårna är liksom det som kommer slå i först och främst. För när det går lite halvfort och det är sten så säckar hojen ihop lite, den går rätt lågt. Och då kommer det bli automatiskt att det slår av fötterna. Okay. Så nej, men som sagt, en hög position. Liksom inte stå för bakåtlutad, vara rätt central på hojen och låta hojen göra jobbet istället för att du själv ska behöva slita i styret. För då kommer det allt som vi har pratat om innan med armpump och så vidare. Ja, precis. Kör! Kul! Ja, bra position. Ja, men då kör jag lite, så får du filma. Vi kör! Fick en gratis lektion i hur man står bra i position. Eller Jocke? Ja. Vad säger ni då? Nej, men vi stod här och diskuterade. Alltså, du får ju skilja en sån här bit på om du åker i stenpartiet eller om du lägger framhjulet lite på kanten. Alltså en sån här bit gör ju så jävla mycket. Om man säger här. Uppe eller? Ja, här är ju lite stenar. Det är nära träden. Ja, men alltså har du inte upp här så Ja. det är bara de här stenarna. Ja. Eller för alla de här stenarna. Ja, precis. Ja, det där är dåligt just på spårval. Det är ju som Jocke och jag pratade om, att det är bättre att ha en högre fart med sig in och gå på grundgasen här. Ja. Istället för att ha en lägre fart och försöka accelerera över stenen. Precis. Men ni brukar prata om att man ska lätta på framhjulet. Vad innebär det när det kommer i hög fart redan? Ja, Eller brukar ni säga det? Ja, nej, men lite så. Om du inte åker upp på kanten här, Ja. då kan jag tycka att då kan man ju lätta på det här. Börja här. Ja. Så man bara får med bakhjulet på de här. Sen lättar det över dit. Här har du ju... Här behöver du ju knappt... Ja, här är det ju ett skutt liksom. Kommer den. Folk kör. Ja. Man verkligen hålla på naturen när man kör så här fort. Nej. Det är det jag gillar. Ja. Och jag gillar att köra och då vill jag köra länge så jag kör långsamt. Nej, men det här borde ju fjädringen ta. Det här går ju så... Det här är ju ganska snälla stenar. Ja. Ja, det är ju det. Alltså, det är ju faktiskt ofta så det är så högre fart man har med sig in, desto bättre jobbar ju fjädringen. Ja. Så liksom, hade du kört jättelångsamt över här så får du liksom, går ju däcket på alla sten. Ja. Kan du ha en Istället för högre att fart studsa med över, dig ja. så svävar du ju nästan uppe på stenarna. Ja. Men det är jättesvårt med sten. Ja. Det är svårt att lära sig. Men det är 10 000 timmar kan jag tänka mig. Och börja våga göra det också. Det är viktigt att inte liksom komma långt bak på hojen så att du blir hängande efter. Ja. Utan liksom försöka stå så rakt som möjligt och ha tryck på hela hojen. Istället för att komma bak och du bara har trycket bak. Och då kommer det bara vandra så här framhjulet. Ja, Så att, det är därför. ja, men det är så lite att justera liksom för att få hojen att gå dit du vill. Ja. Det är lätt att komma bak, alltså slappna av för mycket i kroppen. Du slappnar av för mycket så spänner du inte bålen. Och det är då allt kommer, liksom armpump och hela köret. Så det, Ja. tänker man på liksom spänna upp bålen och knipa åt hojen, då behöver du inte hålla i hojen. Ja, och då försvinner armpumpen. Förhoppningsvis. Ja, förhoppningsvis. Nu är det min tur att filma er. Kör hårt.
enkelt ut. Förbannelse. Ja, fint. Jag ser ju väldigt mycket vad ni gör i spårval och liknande. Och hur lätt hojen blir för er. För mig känns hojen bara tung. För er ser det bara lätt ut. Ja, jag vet inte, men jag brukar tänka så att missar man, ja men kan man använda någon håla och hoppa över nästa håla, Ja. så säg att du missar 2-3 hålor per sektion. Det kan bli liksom 30-40 hålor på ett helt varv som du slipper åka ner i. Ja. Och något som riskerar att du får ett kast eller alltså, göra ett misstag liksom. Ja, men precis. Så kan du hoppa över ett misstag så är det bättre än att liksom åka ner och det blir ett misstag. Ja, helt rätt. Helt rätt. Grymt, tack för det. Ska vi jobba vidare till ett annat hinder för mig? Vi kör nästa. Då är vi vid nästa svårighet egentligen. Här har vi en kurva. För mig ganska låg fart. Och så har vi en uppförsbacke. Jag vet inte om man ser det, men det är inte brant. Men det är ändå en uppförsbacke. Sen kommer det lite salp där uppe och det är de man vill ha fart över. Ja. Så att man har med sig farten. Ja, precis. Och kanske lätta med framhjul över det där stalpiga där uppe. Och då tycker jag, nu förut åkte man ju gruset så man nästan tog stenarna här i början. Ja. När vi började köra den här bansträckningen. Men nu måste man ju, för att det ska bli ett plant spår så måste det upp på berget och åka. Ja. Det där berget. All right. Vi gör det tvärtom. Ni börjar. Jag tittar. Ja, det är fascinerande hur smidiga de är. Det ser så jävla enkelt ut. Det är ju inte enkelt. Andra sidan, har du kört mycket. Skyller på det. Men det är intressant nu. Nu ska jag försöka få... Den här kurvan och backen har inte jag satt bra något varv nu på träningen. Så jag ska verkligen försöka få till det här. Nyttigt att göra sån här sektionsträning. Jag tror inte många som gör det. Jag tror det. Okej, då är det min tur. Där. Jag försökte vara cool som er och bara sitta ner där och sen ställa mig upp. Det blev fel i huvudet. Sjukt. Andra, då fick jag till att jag åkte uppe på ryggen. Ja. Det var enkelt så jag kom över, rullade liksom. Ja, du skulle ha haft drivet kvar kan jag tycka. Efteråt ända också. upp till kanten. Ja. Så att du liksom håller i där. Inte bromsa efter... Nej. Det är ganska rakt där. Ja, det är det ju. Och då kan du lätta med framhjul över nästa... Ja. Det känns som att vi hamnade väldigt mycket över på spårval egentligen. Mer från position. Det är nog intressant. Är det inte det? Positionsriktningen här är ju egentligen att du vill ha kvar fötterna på fotpinnarna här. Så att du kan ställa dig upp så fort som möjligt när du går upp på krönet. Ja. För har du foten ute, då ska du liksom först upp foten. Ja, precis. Och då finns det en chans att den slår bak liksom när du häktar i backen. Ja. Har du den kvar på fotpinnarna så är det bara att ställa dig upp. Ja. Och sen framförallt som vi har pratat om, att våga hänga fram. Ja. Så att du inte blir bakåtlutad.
Så det är väl liksom positionen man ska i en uppförsbacke liksom, där man vill ha med sig bra speed hela vägen. Ja. Utan att få misstagen att den reser sig och du måste dra av. Exakt. Och du ska dra, Jocke? Ja, jag är tvungen att åka hem och kalasa lite. Vi ska fira en vän. Drick med måtta. Ja, alltid. Alltid, det är bra det. Bra det. Ja, men vi fortsätter lite till då. Vidare. Ja. Tack för idag, Jocke. Tack själv. Så då har vi hittat till lite hill climb. Eller egentligen ett stenparti som går uppåt. Det finns 3 olika vägar att ta egentligen här. Du kommer här bakom. Första varven när jag körde här så valde jag att inte bränna upp här. Mest för att jag inte såg det, för jag tittade en halv meter framför mig. Och då åkte jag runt här. Och då får du liksom ett ganska oskönt parti. Du får kämpa lite mer för att komma upp liksom. Inte jättemycket då, men ja, lite grann i alla fall. Och så har vi... Nu har inte du kört den här slingan förrän idag, men hur tog du det här första varvet? Eller? Ja. Hur fan hittade du den då? Kortaste vägen och nej, men redan där borta så måste man ju titta upp liksom vad det är som kommer näst. Ja. Och då känns det ju rätt självklart liksom att komma här, försöka få till den svängen bra så att man öppnar upp för denna. Ja. Och framförallt att ha ett rakt spår när det kommer upp här. Ja, men exakt. Så först en bergsknalle och sen så har du liksom en bergsknalle till nästa så att du korsar liksom över stenpartiet som blir om man tar det här andra spåret där det blir först en högersväng och sen ska det gå en lång raksträcka med massa rullsten i en uppförsbacke och sen en vänstersväng med massa rullsten. Ja. Då känns det rätt självklart liksom att försöka minimera rullstenen. Ja, herregud ja. Och bara korsa över. Sen kan de här bergsknallarna vara lite knixiga om man inte får med sig farten. Ja, visst är det så. Det kan ju bli halkigt och allting. Ja. Speciellt på ett race. Och så står det någon som håller på att harva där. Och så blir du själv stående. framförallt om det är lite sämre väder. Ja, visst. Nu har vi ändå turen med oss idag att det är sol. Ja. Det Och kanske hade varit andra puckar om det var ösregn. Ja, men exakt. Och vad händer här sen? Här uppe. Då har man också lite olika vägar att gå egentligen. Här har vi antingen åt det hållet eller det här hållet. Här kommer det återigen en lite så här, som nybörjare så skulle du ändå säga att den här känns lite skarp. Ja. Som att man ska bara flippa över den liksom. Efter att precis mäkta med att ta sig upp för den första här liksom. Det är ändå rätt skönt att när vi har tagit oss upp för den första så har vi inga sten. Nej, nej precis. Det är relativt plant. Och sen så att du har mycket att förbereda dig på innan du kommer till nästa bergsknalle. Det luriga med den är att den lutar med. Ja, precis. Så att kommer man och sätter framhjulet i den så sticker framhjulet Ja. åt hållet som den lutar liksom. Precis. Så det gäller att lätta lite. Precis. Och sen efter det, då vill du ha lite fart över de här. Alltså det här är klassiska, vad jag hatar liksom. Att köra på. Massa så här, man kallar det ju inte liksom rullsten eller liksom Lite kattskallar som ligger i kattskallar. vägen. Ja, precis. Där det kan sticka åt alla håll om du inte har rullet över det. Ja. Nej men alltså när man står här och blickar ner så känns det ju rätt självklart liksom. Här har du ett rakt spår Ja, visst, absolut. från A till B. Ska du åka det andra spåret så blir det liksom Ja, du 3 svängar Precis. där du bara behöver göra en egentligen. Exakt. Genidrag. Kör en gång. What? Skämtar du att du hoppar över det här? Jävla galning. Sjukt. Det där måste känns lite läskigt, eller? Nej, det kändes självklart när man kom där. Ja, vad bra. Kul. Kul att du känner så. Det är så jävla jobbigt för mig att kunna så här, nu jämför vi filmer mot varandra. Det är så sjukt jobbigt. Nej, men det är det som jag pratade om där borta också med alltså hoppa över hålor. Ja, precis. En bergsknalle är ju liksom stenhård. Ja. Den flyttar inte på sig. Nej, exakt. Så landar du på en knalle kort liksom så blir det ju att det slår eller slår runt framåt. Ja, visst.
Och här som det liksom kanske bara är 2 meter det handlar om och du har bra grundfart med dig, så är det bara att dutta till. Ja, men precis. Men det ska ju också kännas rätt liksom. Ja, Tvekar man så kan det ju gå fel. Vad ska jag tänka nu rent positionsmässigt hur jag ska stå på hojen mot vanlig slätbacke? Alltså, som sagt, jag tycker också sten är svårt. Men det jag har märkt är att du ska försöka ha en rätt centrerad kropp. Du ska inte komma för långt bak. Nej. Sen ska du självklart inte stå... Du ska ju självklart stå längre bak än vad du står längre fram. Ja, så du ska stå bakanför centrerat. Men som sagt, det som vi har pratat om tidigare, att spänna upp bålen så att du inte blir hängande i armarna. Nej. Så centrerad. Snyggt. Ja, stabilt. Ja. Nej, men det är alltså... Det är centrerad. Försöka låta hojen jobba. Ja. Inte streta emot liksom. Kör rakt på stenen. Inte försök undvika dem. För det är då du kommer på kanterna och då börjar det slå i alla som en liten orm. Så jag tycker vi testar. Det gör det. Ja, men då fick vi till lite bra träning på slutet ändå. Ja, avslutade med några varv på slutet så vi försökte tänka på det vi har lärt in lite idag. Ja, precis, så är det för dig också. Du får fortsätta tänka på allting. Ja. Så det är bara på en annan nivå än vad jag gör. Det är som jag brukar tänka, att man kan inte bara åka ut och köra liksom. Du måste alltid ha en plan med det du gör. Ja. Oavsett om du är motionär eller elit så är det att en plan inför varje träningspass så då får du ut mest av det. Ja. Det är bra. Jag tackar för alla bra tips och jag ser fram emot att vi kör ännu mer tips på den här kanalen egentligen och gå igenom olika saker, och det kan vara olika svårigheter. Det kan vi göra exakt som vi har gjort idag fast ännu svårare igen. Ja, det finns ju hur mycket som helst man kan gå igenom. Ja. Det är liksom, man kan hitta några svåra backar och tänka på att få med sig farten upp för alltså där det är riktigt bökigt liksom. Och sånt dyker ju upp förr eller senare på ett långlopp eller på något annat race som man är med på. Så är det. Så vi nöter vidare. Det gör vi. Och vi ska göra en annan rolig sak också. Vi ska bli duktiga på depån också. Så vi ska lära oss att köra på bakhjulet. Det får jag också träna på. Ja, det är bra. Då får Jens lära mig. Ja. Tack ska du ha. Ha det gott. Hej!